Välkommen folklivsfanatiker Job Andersson. Ja, tack ska du ha. Jag ser att du sitter och har katthår på byxorna, Bengt. Jag har ju två katter hemma så att det är väl inte helt omöjligt. Ja, du vet, katthår i Varberg förr i världen. Det var ju det enda man hade gött om. Aha. Ja, så man använde det till allt. Fast mest hade man det bara i munnen. Du vet, man var ju dum i huvudet förr i världen. Det lät riktigt äckligt faktiskt. Ja, men du vet, man hade ju, för det var så mjukt och skönt för de nyfödda. Mm. För du vet, man hade ju ingenstans att ha nyfödda barnen när man var ute i skogen eller på åkern. De var ju som bara i vägen. Så när man fick veta att han skulle bli pappa, så låg det på hans ansvar att gå ut i skogen och tälja till en ordentlig trämun. En trämun? Ja, som en slags trätandställning som du då ska spänna ut käften ordentligt med. Så barnen fick plats där inne i munnen. Ja, ja. Ja, så bäddade man dem med katthår för att andades sig bra och svalka på sommaren och värmde på vintern. Intressant. Vad är det mer vi ska få lära oss idag? Ja, jag tänkte att vi skulle se på lite olika svenska traditioner och se varifrån de här stammar. Ja, ja. Ja, du vet, förr i världen i Jämtland så formade man handen som en liten pil och så fick de jaga med den istället. Okej. Okay. Ja, så den fick springa i kapp älgen eller ekorren och försöka sticka den med handen. Men där hade du riktigt duktiga hantverkare och husbyggare. Och säg du skulle ha en ny bagarstuga till exempel, ja, då formade den bara handen som en liten pil. Och så gick jag ut i skogen och gröpte ur någon stor björn då, kanske som fick bli själva stugan. Oj, oj, oj. Så gröpte man nu kanske någon älg som fick bli första kvist och pergela. Och så någon mård som pennfack till barnen. Hur jagar man fågel då? Ja, antingen så la man sig bakhåll i högt träd och kasta sig ut när fåglarna kom förbi. Och så formade man handen som en liten pil och försökt sticka den. Okej. Okay. Eller så fick man smyga runt fågelbordet. Och så formade man handen som en liten pil. En liten pil? Ja, och så stack man in den där jag trodde det fanns fågel där inne. Mm. Jaha. Så var det Jämtland, hur var det i övriga Sverige då? Ja, i Motala, där hade man inte några redskap alls. Nähä. Nej, inte plog, inte såg, inte hink, inte båt, för den behövde inte. Nej, den formade bara handen till en liten pil. En liten pil? Ja, och så gjorde den så gott de kunde. Mm. Ja, och där hade man inga pilbågar heller, utan man formade handen bara till en liten pil. Som en liten pil? Ja, så sprang man fram till piltavlan där stack. Ja, ja. Måste ha blivit många oavgjorda piltävlingar. Ja, jo, det är därför vi svenskar är högerhänta. Intressant och upplysande. Vad har vi klarat för idag? Bengt, vill du att jag ska slicka bort katthåret från byxorna dina? Vad sa du för någonting? Slicka bort katthåret. Ska slicka bort katthåren från mina byxor? Ja, så fin och len tunga. Det säger du. Ja. Nej, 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 nej. Men om jag trugade då? Du får något bio och karusell. Du tillbaka nästa vecka, Job. Ja. Tack. Tack.